Vilket skall! Vi är i området med värst vargtryck i Sverige. Entusiastiske jägaren och ordföranden i avdelningen Östvärmland i Jägarnas riksförbund, Bengt Nyman, och hans Hamilton-stövare tar emot hemma på gården i värmländska Hagfors. Jag trodde ju inte att han skulle börja jaga, för att i fjol jagade han kanske en kvart 20 minuter. Men nu är du. Vi är fullt ös. Ja! När Bengt Nyman flyttade hit var det ett jaktparadis med 4500 hektar mark alldeles in på knuten. När du höll på med drevrar här, då kunde du släppa vid huset? Ja, det var inga som helst problem, och det var mycket mer rådjur då också när jag flyttade hit i slutet av 70-talet. Åh ja. Men nu är det en stor del av marken du inte kan jaga på alls. Ja, jag vill absolut inte jaga söderut härifrån. Ju längre söderut jag kommer, ju närmare kommer jag Sandsjöreviret. Och vargarna har ju varit ända fram till hundgården här några gånger och hälsa på. Jag har ju sett på snön. Så att det är ju påtagligt att de finns här. Och jag är ju den enda, och jag och min kompis då, är de enda som har stövare. Har de lagt av de andra? Ja, de vill inte släppa. Och någon är det som har någon drever, och någon är det som har basset också som jagar rådjur då. Men de släpper ju inte här. Och inte de som tränar sina älghundar heller vill gå hit och släppa på marken. Så vi kan säga att den ligger för fäfot, helt enkelt. Bengt Nyman följer statistiken över älgar i ett älgförvaltningsområde som heter Värmlandsberg och omfattar 163 000 hektar mark. Bengt Nyman är orolig för att älgstammen är på väg att kollapsa. Skräckexemplet är ett grannjaktlag som har tilldelning 3 älgar på 9000 hektar mark. Vinterns inventering av älgspillning gav resultatet 5,2 älgar per 1000 hektar på det 163 000 hektar stora området. Bengt Nyman tycker att länsstyrelsen gjorde fel när man beslutade att vinterns vargjakt ska ske i Brattforsreviret. Ja, det tycker jag. Det är att jag tycker att man skulle ha tagit några av de här revirerna som finns i Värmlandsberg. För utan tvekan är det så att där har vi minst med älg. Och får vi inte bort vargen eller får ner antalet vargar här, då kommer älgstammen att minska ytterligare. 5,2 alltså per 1000 hektar i vinterstam. Vad innebär det egentligen när ni ska börja jaga? Ja, licensen som vi har fått är 1,2 älgar per 1000 hektar då. Så att det här området som jag jagar på, det som är drygt 6000 hektar, där ska vi skjuta 4 kalv och 4 vuxna. 8 stycken. För 20 år sedan när den här klubben blev till, då sköt vi 38 älgar. Så det är alltså en minskning med 30 älgar på 20 år. Och hur mycket beror det på mänsklig jakt då? Ja, om vi nu går tillbaks i tiden så var det ju förskräckligt mycket älg. Ett område som jag har med uppe i norra Värmland här då, där sköt vi 24 älgar på 2000 hektar. Sen kom det stora skogsbolaget in och sa att nu måste ni skjuta älg, därför att vi får aldrig för mycket beteskador. Och vi ägare har varit lyhörda och vi har ju följt skogsbolagets rekommendationer, så det var ju skjuta älg va. Men någonstans för några år sedan, då vände ju det här va. Man skulle ha bromsat tidigare älgavskjutningen. Men du vet ju att också i år så pratas det om att det är för mycket beteskador. Beteskadorna här i Värmlandsberg ligger ju på 3%. Och det indikerar ju att det inte finns älg. Och frågan är hur länge det här är meningsfyllt. Både vi och Jägarförbundet då är ju överens om att på många ställen i Värmland är det ju alldeles för lite älg. Det är inte tillfredsställande att det ser ut så här. Det heter ju så fint att älgen ska förvaltas. Men just nu håller man ju bara på att förvalta varg. Älgen, den struntar man i. Hur kändes det nu när man meddelade att ni skulle få skjuta 6 vargar i Värmland i vinter?
Många skrattade åt det. Trodde att det var ett skämt, mer eller mindre. Sex vargar, det kan man ju lika gärna strunta i, för det har ingen betydelse, sex vargar. I Värmland i år kommer det, eller har det fötts, någonstans mellan 60-80 valpar. Vad är sex stycken? Det är en piss i havet helt enkelt. Men ändå säger politikerna att man ska tunna ut här i de värst drabbade områdena. Ja, men tydligen så gör man inte det. Utan hela det här området som jag har pratat om, Värmlandsberg, det ser riktigt illa ut. Och den här ekvationen går inte ihop. Därför att vargen tar mer älg än vad jägarna skjuter. Ska jag lägga mig på sofflocket när det är bergjakt? Eller vad ska jag göra? Men det är väl så som vargvännerna vill ha det, alltså att man ska få bort människan ur skogen? Att det ska vara vargarnas ställe? Du, jag tycker inte vi ska prata om vargvänner. Det glömmer vi. Vi tar bilarna för att åka och titta på markerna där ingen längre vågar släppa småviltshundar. Den jakten är i princip utraderad i Bengt Nymans jaktlag. Det finns någon som håller sig med rådjurshund och någon förutom Bengt som har stövare. Det är fantastiska marker som svischar förbi utanför bilfönstret. Myrar, skogar, någon kärn och berg. Men Bengt har fått backa undan med sin jakt, för nu är det vargarna som har tagit över. Ja, nu ser du hur mycket jaktmarken går miste om. Du har haft min jaktmark på höger sida hela vägen hit. Och då har vi ungefär 4-5 kilometer åt det hållet västerut hela tiden. Och inga stora vägar och andra farligheter. Nej, nej. Sorgligt. Ja, mycket sorgligt. Här är gränsen och här har ett annat jaktlag. De sköt 3 älgar på 6000 hektar. Området nedanför på 3000 hektar. De sköt inga älgar. Så är det. De har satt ut en saltsten här nere. Den är orörd ifall du ska ta kort. Orörd saltsten. Finns inga älgar. Nej. Det som är tråkigt, det är ju det att merparten av alla jägare vill ju jaga älg. Och så får de inte göra det för att det är för lite med älg. Och någon vill väl skjuta någon älg någon gång. Och det kanske dröjer 10-15 år innan de överhuvudtaget har möjlighet att skjuta en älg idag. Så illa är det ju. Det är så att tar man på sig ett uppdrag, som i det här fallet ordförande i en lokalavdelning, så måste man ju jobba för medlemmarna och deras möjlighet att få jakt. Och det kan ju vara motigt ibland, men man får ju aldrig ge upp, va. Någon gång måste det väl lossna, tycker man. Det får ju inte liksom bli så att bössorna ska stå där i vapenskåpet och rosta ihop. Nej. Nej. Jag ska upp och titta på var förödelsen började, den gamla varglyan. Jag tar rygg på Bengt längs en traktorstig. Har hunden Nisse måste gå i koppel. Men det är ju inte bara älg som påverkas. Vargen tar ju rådjur till exempel. Och sen någonting som inte är omnämnt, det är ju bäver. Vi hade ju mycket bäver en tid tillbaks, men det är ju knappt något kvar nu. Det är både varg och lodjur har tagit sitt, va. Det finns några exemplar kvar borta i Klarälven, för det kommer ju inte rovdjuren åt dem. Annars är det illa. Sen har det blivit mycket annat skräpfåglar, vet du. Mycket mer korp och kråkor och skater och nötskriker. Och de där rackarna ger sig också på andra djur och fåglar. Det är ju tjädern är ju illa ute, orren, deras ägg, till exempel harungar. Så
det är mycket negativt på så vis med. Jag tror inte man får glömma bort detta, att det tömmer ju våra viltstammar. Det är synd om de ungdomar som tar jägarexamen idag och ska jaga här. Det är ju inte svårt att få jaktmark att jaga på, va? Men det är ju så lite vilt. Nu ska vi se. Här ska vi nog snart in. Ja, här ska vi in. Vi letade efter lyan som den förra vargtiken i reviret hade. Det var då helvetet började för jägarna i området. Nämen! Stövaren Nisse stretar plötsligt våldsamt i kopplet. Luktar det här någonting? Vad var det hare här? Där smetade det en hare. Jävlar förbannat. Han kände det, såg du det? Ja, jag såg det. Därför han tittade hitåt hela tiden. Vad var det, en vit eller? Nej. Stackaren, så får inte han komma loss. Det är ju fantastiskt. Det var bra harmarker där du kunde släppa hundarna här. Ja. Usch. Var ska vi någonstans? En stor stubbe. Rakt in här. Jaha. Ja. Gå först du. Att förbannat. Han kände det, ser du. Jo. Oh. Det är framme, de stora stenarna där. Okej. Okay. Ja, det är ju tragiskt, vet du. Jag inte får jaga hare här. Ja. Plötsligt reser den sig i terrängen, en väldig formation av klippblock. Vi letar oss fram till öppningen. En och en halv gånger en halv meter stort hål som leder ner i lyan. Men det här är ju den gamla alfatiken som var här då. Okej. Okay. Men det kan ju ha varit någon kull här sen. Ja. Oh. Ja. Du vet att de här vägarna är ju ofta så jävla dåliga på våren, så det går ju inte att köra här, vet du, förrän kanske fram i början på juni. Ja. Oh. Ja. Och då har ju de här valparna hunnit att sticka iväg. Ja. Oh. Vet du hur långt in det går? Nej, jag har... Det är ju öppet lite grann på andra sidan, vet du. Du får väl kika in, får du se. Men det är ju... Det lyser igenom på andra sidan, gör det, men... Det är väl ett par, tre meter, vet du, ner här. Mm. Precis. Ja. Sorgligt. Ja. Vi tar bilarna och åker hem igen. Men vi ska stanna till på ett ställe där jag är nästan säker på att jag såg varje skit mitt i vägen. Hej natt! Men du, då såg jag rätt alltså. Jag tänkte, vad är det som ligger mitt i vägen? Nej, jag tänkte inte på det, utan jag åkte som vanligt. Och det här låg ju inte här igår, va? Utan det här är gjort i natt. Måste ju finnas spår någonstans i närheten också. Ja, det springer efter vägen, så att det ser du inte om inte det är alldeles ute i kanten. Och det har de nog inte gjort här, som vi kan se. Sen hur många det är, det vet man ju inte heller. Men vi har konstaterat att de finns här och att det är ju en del älghår i det här. Så att... En del älghår? Jag tycker det ser ut som bara älghår. Ja, det räcker nog till. Men någonstans runt omkring er så ligger den älg naturligtvis. Och det är den som kommer ut här. Ja, så här är det. Man vet aldrig var de är. Och nu är vi ungefär drygt ett par kilometer hemifrån där jag bor. Längre bort är det inte. Det är så att släppa en hund, det är ju att riskera livet på hund. Tyvärr, så är det så. Det är verkligheten som vi lever i. Det luktar lite grann. Ja, men du ser att det inte är så jäkla gammalt heller, va? Ja, det är brunt. Man ser att det är liksom lös avföring, ja, inuti i hårbollen. Ja, så det är ju kött där. Så att det här har ju inte legat helt värst länge. Ganska så färskt.
Ja, så är livet. Så, det är ju så vi håller koll på dem. Sparkar bort skiten ur vägen. Ja, ska du ringa länsstyrelsen och rapportera nu då? Nej, då blir telefonräkningen så dyr så det är inte värt. Ja, min jakt, det är ju en liten bit av jakten här i Värmland. Och den är väl på sitt vis obetydlig i sammanhanget. Det viktiga är ju alla andra jägare här i Värmland. Och det är ju rätt så många. Vi är ju 13 000 jägare som löser jaktkort. Och de flesta vill ju jaga älg. Och även nästa generation och nästa generation måste ju få tillgång till älg. Det kan ju inte få vara så att våra rovdjur, framförallt varg, ska vara den som ska bestämma över hur mycket älg som ska finnas i länet. På vissa ställen som vi har pratat om förut, Värmlandsberg, där håller vi nästan på att gå över stupet nu. Frågan är om vi kan rädda den älgstam som är. För att även om vi avstår älgjakten så tror jag inte att älgstammen kommer att öka. Därför att vi har alldeles för mycket varg runt omkring oss. Ska vi ha en bra älgstam, då måste vi få möjlighet att ta bort de vargar som finns här. Det här området, det behöver vara vargfritt så gott det går under ett antal år framöver. Så att älgstammen får växa till sig. Och gör man inte det, ja, då ser det tyvärr illa ut. Hörde Värmlandsjägaren Bengt Nyman. Jag heter Mikael Moilanen.